Äntligen dags för den årliga hockeymatchen på Hovet. Det vart Hovet i år. De håller på med lite saker inne i Globen. Så. Men ja, vi ska byta om och vänta på de sista. Och så blir det ännu en vinter/julhockey. Så det blir kul. Vi blir ungefär 30 stycken tror jag. Samma som förra året. Jag är här lite tidigare med David och Tommy och fixar. Så ja, snart kommer de andra så då blir det att byta om och värma upp och ta det lugnt liksom. Jävlar vilka skott! Där var det halt! Den du! Träffa ribban då! Här! Oh, 2 i rad! 2 i rad, Viktor! Nej! Nej! Kör över David. Inga fula grejer. Inga tjuvsmälla. Tjuvsmälla kan man ta. Här. Ja, men inga... Det är så man vinner tex. 1, 2, 3! Jeppe! Byte! Viktor! Ja. Krille skrek ju efter pass och så var han och häckade i sarghörnet. Hej! Jag släppte det, jag hade pratat om det. Runden!
Bra Mackan! Andra sidan! Every pass a chance, every goal's a glory in this icy dance. Gloves off, game on, let the sirens sing. Chasing dreams on frozen wings. One shot, one heart, hear the echoes ring. Gloves off, game on, this is everything. The bench is buzzing, sweat runs deep, adrenaline's high, no time for sleep. The rink's alive where legends leap. Check 'em out, don't let 'em through. Victory's the only view. This ice is ours, is what we do. Under Kör! tape on the blade, skates cut lines in the cold. Cheap plastic seats, but it feels like solid gold. Mom's in row 12, dad's got coffee in his hands. We're kids with helmets thinking we're the champs of the stands. Turn up, third period lights, bang on the glass, let it shake all night. We live and die for the red goal light. Hands up, hearts on the line. Third period lights, one more rush, crowd ready to ignite. We don't fold, we just hold that line. Tonight, this ice is mine. This ice is mine. Scoreboard buzzing, we're tied with a minute to go. Coach screams changes, I can feel it down in my bones. Fan, var det där du skulle bli knockad där? Andra sidan! Every scars from this game we love. Every bruise is a badge above. We fall, we fight, we rise, we skate. This frozen floor decides our fate.
Nu får du punga. Årets mål! Var det bra då? Vad var det? Var det bra? Ja, det gick bra. Ja. Jaha, sådär då. Det var den videon. Eller den matchen. Jag hoppas att det varit lite bra videos och bilder. Tack Johanna för att du ställde upp och filmade. Nu är det tomt bakom mig. Vi har packat ihop och gör det sista nu liksom. Men ja, det var kul. Dock så förlorar mitt lag igen. David han fuskar ju med sitt lag så han tar för bra spelare hela tiden. Så ja, tycker ni om det här? Ge en tumme upp, prenumerera om ni inte gör det, så syns vi i nästa video. Ha det så bra!